Fru Sandström, hur kom det sig att ni och era döttrar kom ombord just på Titanic? Vi skulle åka tillbaka till Amerika för vi var hemma och hälsade på. Och det var ingen annan båt som gick för det var strejk ifrån Göteborg och till Southampton. Och därför fick vi gå med den båten. Kände ni er också lite lockade av att det var ett nytt, modernt och mycket omtalat fartyg? Ja, det trodde den ju förstås först. Det visste den ju inte. Men det var ju mycket fint och bra. Det var ju stor skillnad på den båten som vi hade biljett till. I vilken klass åkte ni? Vi åkte 3:e klassen. Det har sagts i officiella rapporter till och med att 3D-klasspassagerarna var lite nonchalerade och så, men hur ser ni på det? Nej, det ser jag inte alls på, för det tyckte jag inte det var. För det är klart att 3:e klassen som åker det får lov att tänka att de betalar ju inte den summa som var första och andra klass. Då kan de ju inte tänka att de ska ha den betjäningen som vad de har där. Men vi fick så bra betjäning som vi kunde önska oss. För det var fint i hytter och överallt. Och bra mat och fint dukat. Så vi var inte tillbakasatta. Ja, min kamrat som bodde i samma hytt, vi låg och sov. Och jag vaknade vid den där kollisionen. Men jag trodde det var bara tillfälligt att det stannade. Men så när det var en stund så kom det ju knacka på oss och vi skulle stiga upp. Men det hade vi ju gjort då. Och då sa de att jag hade stött emot ett isberg. Och det har blivit ett hål. Och det skulle snart lagas. Så på ett par timmar skulle det vara färdigt. Annars skulle det komma en annan båt och ta oss med det. Så ni fick liksom aldrig reda på hur allvarligt läget var för Titanic? Nej, det var nog inte många som visste. Inte förrän i sista ögonblicket. Det var ingen som trodde för Titanic kunde ju inte sjunka. Eller Titanic vad det nu heter. Ja. Även när fartyget började luta ganska starkt, fattar man inte allvarligt riktigt då heller? Nej, det gjorde den inte riktigt. För det kände den ju då när den kom på översta däck att det gick dråt. Men när vi kom upp där så var det ju så att vi fick ju gå på sådana lejdar upp. Och då såg vi ju de började på mycket katoliker med. Och det gjorde korstecken och radband. Så det var lite panik där. Annars var det ingen panik förut. Men vi började väl ropa på Jesu moder. Det måste vara besvärligt för er som hade de 2 små flickorna att hålla reda på. Ja, jag hade ju nog med det så jag kunde inte befatta mig med så mycket om det som var omkring mig. Utan jag tog mig upp och kom på översta däck. Och det var så mycket rep. Så jag satte mig på dem och tänkte, nej nu bryr jag mig inte om det med. Men så var det något som drev mig till räddningsbåten. Och den första som jag vet, den var full. Och den andra var också full så jag kom inte i dem. Och den tredje då var det den som var betjänen som var i vår hytt. Han sa att jag skulle i det så han hjälpte i oss. Så han lagade så flickorna kom i först och sen hjälpte han i mig. Men de andra 2, den första som jag ville i den, han sladdade inte ner på linorna utan folket drapp ju av innan de kom i vattnet. Och den andra som jag ville i, den hade de inte satt i pluggar för de har pluggar för regnvattnet ska kunna. Och de hade inte satt i där. Så det blev inget med dem heller. Så min räddning var väl så gott som utesluten att jag skulle bli räddad. Och det var en av de sista båtarna som lämnade? Ja, det var det. Om det var hur många efter, det kan jag inte säga. Men det var inte om det var 2 eller 3 efter. När ni kom ner i vattnet och rodde ifrån det sjunkande fartyget, hur pass kraftigt skadad var Titanic då? Var den på väg ner i djupet då? Ja, det var det. Då var det som det hade gått av hälften. Men den hörde ett litet sånt där brak, eller vad ska jag säga. Som man just hade gått av på mitten.
Och sedan så det dröjde inte länge sen förrän han sjönk. Fast han sjönk inte i mitten utan han sjönk från båda ändarna. Parollen ombord var ju att kvinnor och barn skulle räddas först. Men det kom män med i båtarna också. Ja, först så fick du lov att vara någon med som kunde ro. Och sen var det ju några som försökte komma ner utan att de skulle i. För de hade fått på sig något på huvudet så det skulle vara som damer. Fru Sandström, vad är ert starkaste minne utav den här olycksnatten? Det ni minns mest så här långt efteråt? Ja, det är när jag såg dem på däck och när de kom ner i vattnet då och de skrek till det. En inte hörde dem mer och så när de kom och hängde sig fast vid båten och inte kunde komma upp utan de skyfflade undan dem för det var så fullt i båten vi var så de kunde ha fler. Och de hade inte chans att överleva många minuter i det kalla vattnet? Nej, det kunde de ju inte. Det har sagts att skeppsorkestern ombord spelade Närmare Gud till dig. Vet fru Sandström någonting om det? Nej, det vet jag inte. Du törs jag inte yttra mig om för det hörde jag inte. Men det kunde ju mycket väl göra. För inte jag hörde. Jag behövde ju ha mina tankar på barnen och det. Så. Ni hade många svenska vänner som ni hade fått ombord. Hur gick det för dem? Ja, sen såg jag inga till av dem. För den som jag var mest med den hon kom ju. Och det som nu sen, vi var ju i räddningsbåten, 1:30 ungefär. Var vi i räddningsbåten och sen var vi inte, fick vi vara där till 7:30 på morgonen. Kom Carpathia så vi blev upptagna där. Hade ni då någon uppfattning om hur stor katastrofen var? Att det var så många som hade drunknat? Nej, det tänkte den ju inte för vi trodde det var flera räddningsbåtar som hade tagit flera passagerare som inte vi visste utan vi såg ju bara den båten då. Det var ju några som var före oss. Men hur många det visste vi ju inte. Er man bodde ju i San Francisco vid den här tiden. Ja. Visste han om olyckan? Nej, inte förrän han fick höra den i radio. På kvällen så skickade de ut extra tidningen att det har hänt en olycka på sjön. Men han visste inte vi var med på den båten. Utan då fick han reda på det dagen efter. Genom telegram från båten skickade ut till rederien. Att vi var räddade. För då var vi ju på Carpathia för räddarna. Och sen fick ni ge en lång resa över till San Francisco? Ja, så vi kom till New York. Men det fick vi få i 5 dagar innan vi fick åka till San Francisco. Men det tog en vecka att åka dit. Blev det någon rättegång om det som ni blev inblandade i? Nej, det gjorde det inte. Vilken form av ersättning fick ni av White Star-linjen? Ja, jag minns inte hur mycket vi fick, men vi fick ju för det förlorade kläderna och det vi hade haft med. Men inget särskilt, utan det värderas ett visst. Ni blev inte så länge i Amerika? Nej, sen var vi bara där till november, så åkte vi hem igen. Har fru Sandström några mera påtagliga minnen ifrån olycksresan? Nej, inte precis. Men ja, just den här tavlan. Det var en som, han var i den hytten här, var städad där och så. Sen när jag åkte hem, det var han på den båten och var också betjänt där. Och han hade målat den och då fick jag det. Sen har ni bott hemma i många år, hemma i Sverige. Ja. Har ni under den här tiden haft någon kontakt med svenska överlevande? Nej, det har jag inte, för jag har inte träffat några som var med på resan. Ja, nu är det alltså 50 år sedan Titanic gick under. Tycker fru Sandström att ni liksom har kommit ifrån de här skräckscenerna som ni mötte på olycksnatten den 14 april 1912? Ja, ibland, men så ibland så kommer det ju. Och då minns ni?
Då minns en allt.